God morgon. Idag är det lördag. Och jag har haft sommaren. Min familj klubb för mig. De sitter just nu vid datorn och jag har satt sommaren. Nu ska vi göra frukost. Så ska vi äta frukost. Vi ska koka kaffe. Äta frukost. Så ska vi se, vi får gå hänga på oss idag och se vad vi ska göra. Det är så fint väder idag så vi funderar på att göra någonting riktigt bra idag. Nu går vi ut på en liten promenad i det här otroligt sköna vädret. Ska börja med att gå och hämta barnvagnen först. Så lillpojken ska åka i. Så fint. Måste du. Nämligen. Oj. Där vrider man också. Då börjar vi med att hämta den och sen ger vi oss ut på en liten promenad. Eller liten och liten. Den är 7 kilometer lång. Fan. Ja, då har vi kommit en bit in på väg. På vår lilla promenad idag. Som består av nästan 9 kilometer bara. Så det är halva Borgsjön runt. Hon är så nöjd där bak. Av att få gå så här långt. Nej, den är fan tung. Den gick precis upp för en backe och den är ganska jobbig. Den är inte så lång, men den är så jävla brant. Och därför blir det tungt när man går upp. Så nu är vi uppe vid Bobergsskolan här. Och de som bor här uppe har en jättefin utsikt om man inte ser rakt in i Bobergsskolan vill säga. Men man kan se rakt ut så. Så bor man fint. Så bor man jättefint. Så nu ska vi bara fortsätta att trampa. Nu är vi snart hemma. Det var bara en liten bit kvar. Åh, vad skönt att komma in i skuggan. Fy fan. Det är så varmt. Så in i helvete. Helt sjukt. Helt sjukt vad svettigt det var idag. Som sagt, det är jävligt fint väder i alla fall. Men nu är vi snart hemma och ska vi hem och äta lunch. Vad nu det blir. Ja, vi får se. Vi får se vad det blir. Vi märker. Kliar i skägget. Men nu är vi snart hemma i alla fall. Nu har en liten bit kvar som sagt. Sen ska vi hem och laga lunch. Så då får ni vara med när vi lagar lunch. Här sitter hon. Ja, då är vi. Har vi precis kommit in här hemma. Så nu ska vi ta och laga mat. Helt färdig. Åh, fy fan. Det här var jobbigt. Så här var jobbigt brukar inte vara. Men vad fan, det var riktigt jävla varmt. Och idag blir det... Inte mat, eller vad? Nej, det blir fan inte pengar till det. Det blir Ikas jävla pyttepanna blir det. Och ägg. Och rödbetor. Så nu tar vi och lagar det. Häng med! Nu har vi ätit som sagt, eller för en stund sedan.
Det är 10:02 nu klockan. Så nu ska vi plocka in diskmaskinen här. Vi har suttit och vilat lite grann på maten. Och kroppen. Vad sa du? Och kroppen. Och kroppen. Ja, för hon har lite ont i kroppen efter hur det gick. Sen tänkte jag att vi skulle dra iväg och köpa varsin glass. På Gulf. Som vi hade inte varit. Nej. Tänkte vi dra iväg och göra nu. En liten glass var. Ja. Ja. Hörde du det nu? Mm, vad trevligt då. Så. Nu ska vi bara städa klart. Nu är vi i bilen igen. Vi älskar att åka bil. Ja, det är fan det bästa vi vet. Det är ju så jävla roligt. Vi klarar inte av att gå nu mer så att... Nej. Jag tog bilen. Du var snygg. Tanten har ont. Idag. Tanten, men jag tror det. Här kommer de. Flickorna av idag som är ute och åker med hemtjänsten. De där kan inte parkera som folk, det kan jag säga. Det är skitsamma. Nu åker vi köpa glass. Ja, då var vi ute på forsen. Här kan vi gå. Här ska vi gå. Kom. Faktiskt är det en av brännäsle där bara. Måste man kunna gått in lite längre bort, men ja, skitsamma. Vi går in här. Här är en stor äng. Så vi är ute på forsen. Andra bänken är sen. Den bänken. Så nu ska vi ta och äta lite glass. Jag har köpt... Världens godaste glass har vi köpt. Vill ni se? Kolla. Vilken fin glass vi har köpt. Här kommer glass. Zott. Vi drar till glass. Glass är stora rast. Nom, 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 nom. Det är ju så jävla gott. Jag hade lite glass där också. Mm, familjen på rullning igen då. Vi tänkte att vi ska åka kolla till Saras mammas grav. Hur det ser ut där. Ja, han är redan och hämtar vagnen i alla fall. Ska vi ta och fylla på lite vatten här i bäcken här. Nej, vi tar den andra gubben. Vi tar den här. Så, det blir bättre det. Nu fyller du på. Nu är han borta hemma. Fylla på vatten. Jag tror du bara kan trycka i den där. Eller göra sådär. Ja, det där kan man också göra. Så nu ska vi gå ner. Och vattna lite. Kolla lite hur det ser ut. Kanske klippa bort lite skrot som ligger i den. Eller skrot är så här. Det växer gräs hela tiden. Här har vi en massa hjortar, eller vad det nu heter, i Ånge. Som ni ska titta på. Ja, vi hann tyvärr inte stanna så där. Vi fick bara bromsa in lite snabbt. Jag tänkte bara skulle visa det faktiskt. Vi fick bara bromsa in lite snabbt. För att vi hade bilar låg bakom oss. Så att därför så de låg så långt bort så det var ingen fara. Så att nu ska vi bara glida runt vår sista lilla bit här i Ånge tänkte vi och sen får vi och far hem. Ja. Jag tyckte vi nyss åt men det är faktiskt så att det är så illa att det är faktiskt dags att planera middagen. Jag tycker vi bara äter och äter och äter. Ja man gör ju fan det, man äter jämt. Ja, ibland så är det så. Men vi tar och far hem. Och kollar på fundera lite på vad vi ska äta till middag. Ja.
Ska vi ställa oss och laga lite mat? Idag så bestämde jag att det var kycklingkebab. Med ris. Och grönsaker. Det är så jävla gott. Hur tycker du om det? Ja, riset är redan förkokt. Mm, vi är smart i våran familj. Ja, eller hur? Absolut inte du! Nej, eller lata. Nej, jag brukar, när jag kokar ris, då kokar jag alltid extra mycket ris. För att jag tycker att, varför inte? Det går att frysa in portioner. Ja. Och vi fryser in så att det räcker precis till tre portioner. Eller till oss tre då, för att vi har ju som sagt operera magarna. Mm. Och på tal om det, så kommer vi att nästa vlogg vi släpper. Eller, nej, nästa vlogg vi släpper. Mm. Så kommer faktiskt så kommer det att vara om just våra operationer. Ja. För att nu har det gått lite mer... Hur det var före, under tiden och efter. Det kommer att få se lite förbilder och efterbilder. Och en varning! Det är kalsonger och BH-bilder. Ja, sexig. Nu jävlar, nu anar ni inte. Nej, men så att ni vet nu att det är såna bilder. Det kommer stå i texten också att det är såna bilder. Mm. Så att vi vill inte ha några hatkommentarer eller någonting för att vi har gjort något sånt. Mm. Utan det är bara för att visa. Vi är faktiskt öppna med det här. Och visa faktiskt hur skillnaden är idag jämfört med då. Mm. Men som sagt. Vi får väl se om vi tar några bilder tills dess. Mina är väl inte rättvisa just nu kanske. Alltså, nej, men det går ju se på ett ungefär. Det går ju inte att fota med gravidmagen heller just precis. Nu. Utan, men som sagt, det blir nästa vlogg, så ni kommer få se gamla bilder på henne innan hon var gravid. Hur det såg ut. Mm. Det är det ni kommer få se. Ni får inte se hur det har sett ut nu då, utan det är innan. Jag kan lägga in en bild som jag tog i början av graviditeten, för då syns inte magen direkt. Så det precis. Kan jag lägga in så länge. Det så kan jag faktiskt lägga in. Flika in senare hur det, mitt resultat är. Och pappa, tack för världens godaste gubbe. Ja, tack så mycket. De var asgod. Ah, nej, nu tar jag och lagar lite mat. Yes! Yes! Häng på så kör vi! Mm. Mjölk istället, det betyder bättre tycker jag. Så, nu ska vi ta och käka lite. Jag visar mig mjölk. Sen, då får vi se vad kvällen visar. Kanske inte så jättemycket direkt. Ja, du ska ta lite mer mjölk. Okej. Okay. Och mamma hjälper dig lite. Mamma hjälper dig lite. Sen, så får vi se vad kvällen visar som sagt. Vad det är som händer, vad som kommer att ske. Men som jag sa, jag tror inte att det blir så jättemycket till ikväll. Utan vi har en vlogg att redigera i alla fall, vet jag. Så det ska vi sätta oss och göra. Ja, det vart inte så mycket mer idag. Det är alldeles för varmt för att göra någonting ute idag, något mer idag. Så det vi gör är att vi kommer sätta oss och redigera, spela lite dataspel och såna grejer. Dricka kaffe och ja. Bara vara. Ja.
Så det händer inte så jättemycket mer ikväll, eller idag. Orken finns inte för min del. Nej, inte det heller. Fan, ont i armen gör att stå sådär. Så att vi får tacka för idag. Mm. Så ses vi i nästa vlogg. Ja. Nej, nu är det blir, det vet man aldrig. Nej. Man vet inte vad det blir heller. Men nu har du fått sett lite grann hur en dag kan se ut hos oss i alla fall. En helt vanlig lördag. Ja, helt vanlig tråkig lördag. Ja. Så tills nästa gång, glöm inte bort att lämna en prenumeration. En tumme upp. Och var rädda om varandra där ute. Hörs vi. I nästa vlogg. Ja. Hej då!